Snacka om rotblöta. Ja. Det är ett elände bara att se. Hur är läget, hörru? Ja, hörru du, det är väl upprätt än så länge. Men jag säger som björken, den som näver får DDT. Hur är det själv? Jo, tack, du tallar och småspringer, får jag säga. Småspringer? Nu ska inte du vara tarvlig här bara för att jag har träben. För övrigt har jag liten aning ont i roten. Parkförvaltningen var här i morse och klippte toppgrenarna. Alltså, du, en krona är inte värd någonting nu för tiden. Aj, aj, aj. Så kan det gå när inte aspen är på. Själv börjar jag känna någon sorts besynnerlig kåda i grenen. Men frugan mår bra. Hon ska ha kottar i mars. Så pass, ja du. Mina är ju stora nu, de går i plantskolan. En fin skola, en skola med traditioner, det är du. De är så söta, de har börjat räkna. En, två, träd, fyra. Och när de sjunger är de så gulliga. Sav du lilla videung. Men jag står och pratar om mitt, ja. Hur har du det med dina nyinflyttade granar? Hörru du, de är trevliga. Det är trevliga granar, det är en trevlig familj. Det är några barn, en mor, fur. Och så är det en gammal stubbstrutt som visst är furfur. Tror jag. Han jobbar nere i hamnen som lyftgran. Ja. Hörru du. Ja, hörru du. Du såg inte händelsvis senaste numret av Plywood. Tackar. Där i mitten, vet du, i klykan där i mitten, där hade man den här Masonita Ekberg. Utan ett löv på kroppen. Och vilken häck. Den skulle man vilja klippa. Du och jag skulle gå ut ikväll, alltså. Vi skulle kila ner på lönnkrogen och ta oss en klorofyll, alltså. Ja, jag vet inte, jag får inte träsprit, vet du. Jag blir bara risig och så får jag årsringar under ögonen. Ja, men det är en liten pinne bara. Ett glas vildvin. Lövenbroj. Men så kunde vi dansa med fruntimmer. Och så kunde vi talla lite på dem också, kanske. Dansa, ja, jag står ju som fastvuxen. Du, vilket snack, du som kan kvista. Jag har nog sett dig göra den här. Come on, let's kvist again. Life with the last summer. Du bara snickrar med. Jo, men sen kunde vi gå och titta på den där showen också. Den där utländska showen med den där killen som är så populär. Nu ska vi se, han schack, vet du. Vilken schack? Schackaranda. Nej, det här duger inte, hörru. Jag får göra som björkarna, susa. Vadå, ska du sticka nu? Varför det? Jag är så himla barnödig.